Hej allihopa och välkomna hem till mig. Jag heter Johan Rydberg och driver ett grisföretag i Norra Väse utanför Karlstad. Vi har växtodlingen ute på fälterna givetvis och har vi skog och lite sånt. Vi håller precis på att börja bygga ett nytt slaktsvinstall för att bli helintegrerade och föda upp alla smågrisarna till slakt. Vi har även byggt en ny spannmålssiloanläggning för att kunna förädla all spannmål som vi odlar ute på fälterna här för att kunna använda den till grisfoder. Swedol-avtalet som vi har med RF Samköp är ju en stor uppsida för mig i verksamheten när vi ska köpa förbrukningsvaror till verksamheten i grishusen, verktyg, slang till maskiner och dylikt. Och det bästa är ju att när en åker in dit och ska handla saker så finns massa grejer på ett ställe. Och det är väldigt, väldigt praktiskt att kunna göra det. Och alltihopa till konkurrenskraftiga priser också tycker jag.